Hårda tider, Svältepolskan heter den. Och den kommer nerifrån Torestorp, och det vet jag säkert att den ligger nere i Mark kommun i Västergötland. Då ska vi se här, om du provar att säga något här i, så hör vi hur nära du ska stå så här när du sjunger. Ja, då ser du på vara nära. Då spelar vi först. Svältepolskan.